Det här är en syntolkad informationsfilm från Trafikverket om planering. Filmen utspelar sig i Trafikverkets lokaler i Solna. Kalle går genom ett modernt, tomt kontorslandskap och pratar in i en videokamera. Han lyfter handen och vinkar. Tjena, tjena. Idag är jag på Trafikverket och ska prata planering. På väg till jobbet. Kalle stannar upp vid en kontorsplats där det står en tjänsteman. Hej. Tja. Hur är läget? Jo, det är bra. Jag har fått instruktioner att jag ska prata planering med dig. Mm. Det är någonting som jag inte är toppen bra på. Är du bra? Ja, men jag kan lite grann om planering. Ja, okej. Okay. Det är perfekt. Mm. När jag tänker på planering så tänker jag lite så här, okej, jag ska lämna mina barn och så här. Mm. Planering för Trafikverket, vad är det? Planering för Trafikverket är att tillfredsställa just ett sånt behov. Mm. För oss så innebär det att vi ska få ihop ett fungerande transportsystem. Okay. Som också är långsiktigt hållbart. Vad är ditt jobb? Mitt jobb är att vara chef för Trafikverkets nationella samhällsplaneringsenhet. Det låter ju superseriöst. Det är blodigt allvar. Ja. Du har ett riktigt jobb alltså? Ja. Men vad innebär det mer konkret? Det innebär att vi jobbar tillsammans med våra regionala planeringsorganisationer med att planera och skapa förutsättningar för ett hållbart och internationellt konkurrenskraftigt transportsystem. Här är Tyra. I kafélobby. Vad jobbar du sen? Jag jobbar på Region Stockholm. Mm. Där ett av våra uppdrag är att ta fram underlagen till nationell plan. Så jag jobbar med långsiktig planering utifrån ett Region Stockholm-perspektiv. Om jag tar ett konkret exempel. Ja. Så utifrån att vi ser att det kommer behövas mer kapacitet på Stockholms centralstation. Mm. Så ser vi att ett sådant behov önskar och hoppas vi ska komma med en nationell plan framöver. Tillbaka i kontorslandskapet. Nu ska vi se en bra fråga här. Nationell plan, vad innebär det? Det är ett planeringsverktyg för Sveriges vägar, järnvägar, sjöfart och luftfart. Det kan vara allt ifrån att klippa gräset längs med en väg till ny järnväg. Alltså det är relativt brett då? Mm. Jag tillhör ju en nationell organisation. Så vår uppgift är att få ihop planen. Vi inhämtar alla brister och behov. Allt ifrån hur mycket vi behöver underhålla för till hur mycket det kostar att trafikleda. Mm. Till att det kostar att planera och investera i ny infrastruktur. Och sen lämnar ni era slutsatser till regeringen då, eller? Regeringen ber Trafikverket om ett förslag om nationell plan. Mm. Och det håller vi på att jobba med just nu. Okay. Och när Trafikverket har lämnat sitt förslag så omarbetar regeringen det till vad regeringen och i grunden riksdagen vill att Trafikverket ska göra med statens pengar. Känns det som ni bidrar till något stort? Ja, men det skulle nog säga att de allra flesta som jobbar på Trafikverket och jag känner nog att det vi gör påverkar så många människor. Vad karaktäriserar ditt jobb? Tillbaka hos Tyra. Att få vara med och påverka, samarbete och också bygga liksom framtidens transportsystem. Ja, men det är ju inte, inte så dåligt. Det är inte så dåligt. I kontorslandskapets besöksfåtöljer. Hur planerar man 25 år fram i tiden? Det är väldigt svårt att veta vilka typer av mekanismer och vilka samhällsförändringar som kommer till över tid. Vissa grundläggande globala trender kan man ju förutspå. Man har förutspått urbanisering, regionförstoring, avfolkning och annat. Absolut. Men exakt var någonstans behoven är som allra störst, det är väldigt svårt att planera för. Vid kaffemaskinen. Är det bra kaffe här? Alltså, det är en vanlig sak. Efter ett tag är det bra. Tillbaka i fåtöljen. Vad är roligast på jobbet? Men det roligaste är ju när saker och ting blir väldigt bra. när vi, ja, helt unikt. när vi lyckas med att tillfredsställa stora behov. Med små medel, ska man också säga. För det är väldigt lätt att tillfredsställa stora behov med mycket medel. Men när vi på ett kostnadseffektivt sätt tillfredsställer transportbehov, det är lycka. Här är något. Vad är det? En bunt ihophäftade A4-ark.
Bilden på första sidan visar cykelekrar och en fylld röd ruta. Det här är Nationella cykelrådets temarapport för 2021. Så den ska jag lämna in till infrastrukturdepartementet nu. På en cykelbana mellan stora kontorsbyggnader, träd och öppet vatten. Men du, det är ju rätt trevligt att cykla. Ja, det är jättetrevligt. Cyklar du ofta och lämnar dina rapporter? Jag försöker cykla och lämna mina rapporter så ofta jag kan. På riktigt? Ja. Ja, det är så. Ja. Bilden blir röd med Trafikverkets logga i vitt. Var med och gör Sverige närmare.